Jag heter Floja och jag tänkte göra slime idag. Och det man behöver till att göra slime, det är saltlösning eller linsvätska som ska innehålla borat buff eller borsyra, PVA-lim och rakludder. Man kan ha rakgel också. Sen är det valfritt om man vill ha färg eller glitter. Nu kör vi! Det du börjar med, det är att ta lim. Och du tar så mycket lim som du vill ha slime. Jag tänkte inte göra så stor slime, så jag tar inte så mycket. Sen tar du rakludder. Om du vill att det ska bli jättefluffigt så tar du mycket. Om du inte vill att det ska vara så fluffigt tar du lite. Sen blandar du bara. Sen, om du vill, så tar du färg eller glitter. Jag vill ha en rosa eller röd färg. Och det är bra om man tar lite, för annars kan slimet bli vattnigt och då kommer det inte ihop. Som ni ser är det en jättefin babyrosa färg. Sen, när du har blandat noga, så tar du i linsvätska eller saltlösning. Ta lite i taget. För annars kan slimet bli för hårt. Och som ni ser kommer det ihop direkt när man häller i saltlösningen. Om du har för mycket rakludder kan du hälla i lite mer lim för att det ska komma ihop snabbare. Som ni ser har det kommit ihop ganska bra. Sen kan ni kolla om den inte fastnar på fingret. Och det fastnar inte så jättemycket, men det fastnar ändå. Så jag tänker ta lite mer linsvätska. Ta inte för mycket linsvätska, annars kan slimet bli ganska hårt. Så ta lite i taget, men inte för mycket. Du lämnar aktivatorn tills slimet inte fastnar på kanterna. För då är det klart. Och då kan du lämna det på bordet. Jag behöver lite linsvätska till. Nu har mitt slime slutat att fastna på kanterna, så jag tar lite linsvätska på bordet och lämnar slimet där. Du kan också ta linsvätska på händerna om du vill. Och sen håller du på med slimet tills det slutar att fastna. Om den är ostretchig så kan du hälla i lite mer babyolja och blanda in det. Vi ses nästa gång då jag gör en till slime-video med en speciell gäst. Hejdå!